Välkomna tillbaka hit till Expressens scen i Almedalen här mitt i Visby. Nu så ska vi prata mycket migrationspolitik, för nu så har vi med oss Moderaternas Johan Forssell som är Moderaternas migrationspolitiska talesperson och också då vice ordförande i socialförsäkringsutskottet. Välkommen hit! Stort tack! Hur känns det? Är du taggad inför Almedalsveckan? Absolut, och den har ju hållit på ett tag här nu så att man rusar runt bland olika seminarier och debatter, precis som det ska vara här i Almedalen. Just nu så bevittnar vi en fruktansvärd flyktingkatastrof. 65 miljoner människor runt om i världen är på flykt. Det här är det största sedan andra världskriget. En flyktingström. Man ser barn och familjer som slits upp och har hemska flyktingvägar. Vad tänker du när du ser de här bilderna? Ja, jag reagerar precis som du och tror jag alla andra också gör, att det är fruktansvärda scener som utspelar sig. Sen är det ju så att som politiker så måste man också då ta ansvar för en situation och utforma lösningar som man tror kan svara på det här, och det är väl också det vi ska prata om här idag. Mm. För 2 veckor sedan så röstade ju riksdagen igenom en ny asyllag, och asyllagar ska vi säga. De kommer gälla i 3 år. Ni vill ha det ännu tuffare, ni vill ha dem permanenta. Ja, vi har sagt att när den här tillfälliga lagen löper ut om 3 år, då är det viktigt för oss att vi inte återgår till den tidigare kravlösa migrationspolitiken, som ju var en starkt bidragande orsak till att Sverige hamnade i en akut situation förra hösten. Därför då har vi inte lärt oss någonting. Och jag är väldigt oroad nu när jag hör tunga socialdemokrater som säger att man ska återgå kanske ännu snabbare än inom 3 år till den politiken. Då riskerar vi att försätta Sverige i en väldigt svår situation. Och jag menar att nu måste regeringen ge besked om det. Men bara för några år sedan så stod ju din partiledare och dåvarande statsminister Fredrik Reinfeldt och pratade om att vi skulle öppna våra hjärtan. Vad hände? Jag tror att det är bra att ha ett öppet hjärta. Det är både som politiker och som medmänniska. Men jag tror att man också behöver öppna ögon. Och vi har haft en migrationspolitik i Sverige som inte har varit tillräckligt bra. Den har till exempel aldrig hanterat det faktum att det spelar alltså roll hur många människor som kommer till Sverige på kort tid. Det påverkar allting. Det påverkar jobben, skolan, socialtjänst, sjukvård, integration. Och det är en anledning till att vi faktiskt har lagt om stora delar av vår migrationspolitik. Men om vi då tittar på vad som har hänt nu då. Nu har ju då Sverige några av de hårdaste asyllagarna i Europa. Vi bygger de högsta murarna för att folk inte ska ta sig in i landet. Är du nöjd med den utvecklingen? Jag ska säga att vi moderater, vi biträdde ju den här propositionen som kom från regeringen. Vi tror att det var nödvändigt i den situationen vi hade. Jag skulle säga att den här flyktingkrisen, den är inte över. Jag tror att det är naivt att påstå det, så att den här lagstiftningen behövs. Men med det sagt vill jag också säga att det är naturligtvis inte enkelt, därför att det här kommer också få svåra följder för människor. Jag tror att mycket av problemet här, det var ju att man in i det längsta väntade med att genomföra reformen. Då blev det nödvändigt att till slut dra i handbromsen. Men jag kan bara beklaga att vi har hamnat där vi har hamnat. Mm. Och Sverige nu, vad står vi inför utmaningar? De är enormt stora. Vi tar nu istället emot runt 400-500 personer i veckan istället för 10 000 i höstas. Men fortfarande är det ju ett faktum att väldigt många människor är här. Ja, men så är det. Vi har ju över 100 000 människor som är inne i vårt mottagningssystem just nu, som sitter och väntar på om man ska få besked eller inte. Och den här flyktingkrisen och det vi upplevde förra hösten, det kommer att, tror jag, påverka alla samhällsområden i Sverige under väldigt lång tid framöver. Nästa stora fråga, det blir ju integrationen. De människor som har kommit hit, hur man ska komma in i arbete. Jag tror en annan viktig fråga, det blir ju de som får ett avslag på sin ansökan men ändå väljer att stanna kvar. Jag är väldigt orolig för det här skuggsamhället som kanske snart uppgår till mellan 60-70 000 människor. Och hur man ska hantera det. Det är någonting som vi jobbar väldigt mycket med, och det tror jag vi har mer att göra. Om en liten stund så ska vi intervjua Säpo-chefen Anders Thornberg här på scenen. Just nu så har vi Johan Forssell från Moderaterna. Vi pratar mycket migrationspolitik, uppenbart. Jag tänker, det är ju bara ni och Sverigedemokraterna som vill göra den här nya lagen permanent. Kan du tänka dig ett samarbete? Till att börja med har vi inte sagt att vi vill permanenta lagen. Vi har sagt att vi inte vill gå tillbaka till det som var tidigare. Och då har vi pekat på till exempel tillfällig uppehållstillstånd och försörjningskrav i anhöriginvandring.
medicinska åldersbedömningar av ensamkommande. Vi kan inte hålla på att blanda barn med vuxna män på våra boenden. Det är helt orimligt. Det är en trygghetsfråga. Men, vänta nu då. Om du då har gått 3 år, vad vill du då göra? Alltså öka 3 år till? Eller det är väl att ni vill göra den permanent? Ja, vi vill stifta en ny lag när den här lagen löper ut. Då. Och sen exakt detaljerna ska vi återkomma till. Men vi har gett besked om till exempel då tillfällig uppehållstillstånd, försörjningskrav, åldersbedömningar. Det är viktiga saker för oss moderater. När det sen gäller framtiden så är det ju så att det är vårt regeringsalternativ, det heter Alliansen, och vi moderater, vi har nu gett ett antal besked och vi kommer också inför valet då att lämna besked tillsammans i Alliansen. Men alternativet Alliansen plus SD, det är inte aktuellt eller? Det är Alliansen som är vårt regeringsalternativ. Mm. Är det fortfarande farligt att säga att man vill ha samma politik som Sverigedemokraterna? Alltså när vi moderater började då för 1,5 år sedan se över vår migrationspolitik, då gjorde vi det rätt mycket utifrån ett tomt papper och försökte inte fundera så mycket på vad andra tycker och tänker. Jag tror att det är då det är lätt att man går fel, utan fundera på den situation vi har, hur ska vi hantera den? Och nu är vi där vi är med den politiken. Sen hur andra partier tycker om eller inte tycker om det är egentligen ganska egalt för mig. Vi gör vårt eget arbete. Mm. Vi har ju sett under de här senaste veckorna hur Svenska kyrkan har varit ute i media och vädjat till er politiker. En biskop i Västerås, han grät i SVT eftersom att ni då skulle rösta igenom de här besluten. Hur ser du på det och vad är det han inte förstår? Jag har träffat Svenska kyrkan och träffat en biskop där och haft ett bra samtal om det här, och jag kan förstå de invändningar som kommer. Och som jag sa, jag kan beklaga att faktiskt regeringen Löfven väntade så länge med att genomföra några åtgärder att man var tvungen att göra detta. Samtidigt tror jag att alternativet är värre, därför att om man inte förändrar migrationspolitiken, då skulle det bli väldigt svårt att ge ett bra mottagande. Vare sig till de som redan har kommit till Sverige, men också för de som ska komma hit framöver. Så att det här var någonting som var nödvändigt, och jag menar att framöver så måste Sverige ha en flyktingpolitik som är långsiktig och som är hållbar. Vi pratade ju lite om valet 2018. Det är långt kvar. Det är 2 år. Mycket kan hända. Det här hade man kanske inte förutsett för 2 år sedan. Även om ni då i valrörelsen var ute och pratade just om flyktingströmmar. Men om vi då ser till det som vi har nu. Centerpartiet som inte alls håller med er i just den här frågan. Hur problematiskt är det? Nej, men det är ju så. Vi är ju 4 partier. Vi gör olika bedömningar. Det är ju ingen hemlighet, till exempel om flyktingpolitiken. Å andra sidan kan man ju se att alla 4 allianspartier så sent som i höstas gjorde en gemensam överenskommelse med regeringen om migrationspolitiken. Och vi har ju också sagt att vi inte hade tillräckliga svar i valet 2014 och att vi kommer presentera fler sådana ju närmare valet vi kommer. Mm. Men just att det är sån vitt skilda uppfattningar om vad som är bra för Sverige är ändå en sån här viktig fråga som ni även också säger att det är den viktigaste frågan inför det här. Är det då möjligt att verkligen sitta i en regering tillsammans? Nu klarade vi ju i Alliansen av under 8 år att komma överens även om migrationspolitiken. Men det är ingen hemlighet att vi gör olika bedömningar idag, men jag kan bara konstatera att alla partiledningar säger att vi ska ge gemensamma svar i Alliansen även i migrationspolitiken, gör med vad vi kommer. Mm. Du är ju också vice ordförande i socialförsäkringsutskottet. Om vi tittar lite på de siffrorna, sjukskrivningar i Sverige har ju ökat under lång tid. Ja. Prognosen säger ju att utvecklingen tyvärr kommer hålla i sig. Vad gör regeringen för fel? Ja, jag är starkt bekymrad ska jag säga. Det här är ju också en sån sak som på sikt riskerar att urholka våra offentliga finanser. Och dessutom, först och främst naturligtvis sätta många människor i en svår situation. Jag är bekymrad över att regeringen valde egentligen det första man gjorde att ta bort den här bortre tidsgränsen i sjukförsäkringen. Regeringens egna myndigheter, experter varnar alla för att man inte skulle göra det. Och ändå gör man det. Nu har man ju en idé om att istället då är företagen som ska bära den här notan. Nu har ju remissinstanserna tyckt till om den här medfinansieringen, och jag tror att det var 5 av 81 remissinstanser som var positiva. 5 av 81. Ändå vill regeringen göra det. Jag tycker att det är väldigt beklagligt. Nu måste regeringen dra tillbaka det förslaget. Göra om det. Men just det här med remissinstanser, den här nya lagen har ju inte heller varit så populär inom migrationen. Men där genomförde det. Där gick det bra. Det ska man också säga att det finns ett starkt folkligt stöd för att göra förändringar i migrationspolitiken. Det ser vi ju i olika mätningar och så. Men visst.
man ska lyssna på remissinstanser och man ska ta till sig det som de säger. Och, men när det gäller just sjukförsäkringen, det är så oerhört omfattande kritik från en majoritet av riksdagens partier, från näringslivet, från fackförbund. Vore konstigt om man inte lyssnade på det, tycker jag. Du har ju i någon intervju här sagt att du har fått skrämselhicka av att regeringen vill ha förslag som att då sänka åldersgränsen för förtidspension. Vad tänker du? Ja, jag har varit orolig för att vi ska få en återgång till det som gällde innan 2006, där man ju som svar på ett växande utanförskap och arbetslöshet använde systematiska förtidspensioneringar på löpande band. Det var 140 människor varje dag som man förtidspensionerade bort. Och om regeringen nu tappar kontrollen över sjukskrivningarna så är man ju rädd att man ska upprepa de misstagen helt enkelt. Och jag tycker det är väldigt beklagligt. Man måste alltid ta tillvara den arbetsförmåga som finns hos människor. Den kanske inte är 100%. Man kanske inte kan arbeta med det man gjorde tidigare. Men finns det någon arbetsförmåga kvar så ska man ta hand om den. Många av de här människorna, det handlar ju om psykiskt sjuka eller psykiska diagnoser ska vi säga. Är det inte då viktigt att vi tar hand om de här människorna? Att de får den hjälp de behöver? Ja, men visst är det det. Och är man sjuk så är man sjuk. Men det är också så att jag tror det är viktigt att man bygger bryggor tillbaka in till arbetslivet. Att man kan återgå till arbetsmarknaden. Som jag sa, kanske inte med det man arbetade med förut. Man kanske inte kan arbeta 100%. Men vi kan ju aldrig ha ett synsätt på människor som att man ska hamna i livslångt utanförskap. Ska det vara vårt svar till den som är 20 år gammal och blir sjuk? Att du ska vara förtidspensionerad resten av ditt liv? Ja, för några få kanske det är det. Men att ha det som en allmän princip, det är ju såklart helt förkastligt. Mm. Okay. Till slut, Almedalen är i full gång. Vad ser du mest fram emot om du då inte får välja din egen dag på lördag? Har du några bra seminarier som du rekommenderar? Ja, jag ska faktiskt vara med här i eftermiddag och prata om lärdomar utifrån mottagandet av asylsökande. Det kommer ju vara en stor fråga i många kommuner kommande år och hur det ska kunna förbättras. Vi ser ju till exempel med modulbostäder nu som diskuteras väldigt mycket runt om i landet, så det kan jag rekommendera här 15.30. Mm. Till slut, den svenska eritreanska journalisten David Isaak har nu suttit fängslad i Eritrea i ofattbara 5399 dagar idag utan rättegång. Vad ska du göra för David Isaak? Ja, vi ska med riksdagen faktiskt åka på en resa till Afrika här i september månad. Och där tror jag att just pressfrihetsfrågor faktiskt finns på programmet. Inte till Eritrea dock, men ändå kan hoppas kunna använda det som ett tillfälle att ta upp den situationen. Okej. Johan Forssell, tack så jättemycket för att du kom hit. Stort tack.